De valen du har på armstöd, det är antingen multijusterbart eller underarmstöd. Båda två monteras på samma sätt och du har liknande möjligheter under till. Och under till, då menar jag att det är kugghjul hela vägen runt här. Så du har möjlighet att rotera armstödet så som armen vill falla. Men även också för att komma långt ifrån eller nära kroppen. Även på dessa fästena finns ju höjdjusteringen här också. Skruven hjälper till att ställa in vinkeln på greppet här fram. På underarmstödet så kan du välja om du vill ha med grepp eller utan. Det finns ju några som kanske gillar att hålla runt själva armstödet också. Jag vill nu visa er två stycken olika möjligheter till handtag. Här har du möjlighet att ställa höjden i fasta steg och också möjlighet att vrida handtaget om något, åt något annat håll om det skulle behöva i fyra fasta lägen. Det andra handtaget har en annan typ av möjlighet då du kan öppna spärren här och ställa den i vinkel eller höjd.